mama. Du hade massa kulor. Ja, du gick över bomber. Du har fucking troll. Dodge, dodge, kit, dodge, kit. La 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 la. No? Knifte in du. Och så drepte jag en typ. I'm sorry. You're a villain. Nice Pems. Fuck you Pems. Enter då. FÖR HELVETE! Pems. Yellow, there was one in banana. Banana. He died, yes? No. No. Maybe he went to city. Nice. Oops. Ja, gör det, gör det, gör det, gör det, gör det. Fucking throws fall again. Don't give a shit. Worth it. Worth it. Worth it! Ja, oh, satan. Kom igen, det är ingen som håller bak där. One down. Can you hear me? No, I can't hear me. You blocked me like 5 times. I did not. Okay. Shut the fuck up. You should fuck off if the vehicle next to now. I don't give a shit about your off. Make more kills, man. Make more kills. You like one taps? I like your mom. Show me. I don't have a mom. Det var okej. Så att pass idiot. Thank you. Jag kan hoppa ut. Nej.
park beside one. Lite till skygga jag va. Han är på short. Nej, där var han. Maybe monster. It was many times. You just have a slow computer. Men hade jag kunnat bli tält med så hade du tält med dig, ja. Hallå? Då hade säkert stått 3224. Tack, Andreas! Peter, kan få en vad det förr är. You'll never get this. You'll never get this. Silent. Laying down smoke. Okay, are you smoked? No, are you healed? Det er ikke selv hvis du hadde holdt ramp, da står. Nei, hvis jeg hadde holdt ramp! 70 i... Nå er det min tur å dø, se nå. Jeg kommer ikke til deg. AVP. Ska du drepa Andreas? La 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 Vad? Vad fan? Au! Vad hade du gjort där då? Vi. Kan ni hjälpa oss, please? Ja, håll mitt där med. Ah, pushing C! Kaffan! Får du hoppa upp här? Fuck off. Yes. Vad fan? Jo, han håller väl ingenting självklart. Aj, nej, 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 han håller inget. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Det var en vits uten like. Du må gå och drepa han, Duster Lille. Jag ska bara planta på B först som att... Vi kan drepa alla andra. Sköna.
Oi! Cheater Reno. Bad angle though. Nei, jeg går!